Jag har alltid gillat bilar och Ferraris i synnerhet mycket tack vare dess utseende, designen såklart. Det är väldigt vackra bilar. Mitt på 90-talet köpte jag en 456 GT, en blå, som kokade i Tingstadstunneln. Så den gjorde jag bra med. Och varför har du bestämt dig för att visa upp dina bilar på det sättet på Hotell Tylösand? Vi byggde en helt ny vinge här, 39 nya rum, och hade en stor lokal. Så tänkte jag, varför inte ta ut den från garagen och ställa ut dem här. Jag vet att väldigt många är intresserade av att titta på det. Ja, men den här är en F12 TDF. Det är den sista versionen av F12-serien, V12. Hardcore. Färgen är en 2007 Formel 1. Färg, samma färg som Ferrari hade på sina Formel 1-bilar 2007. Nej, det är en galning till bil. Ja, men de är fantastiska allihopa. Det här är en 599 GTO. Också V12, den är serien innan F12. Mycket trevlig bil. Den här tycker jag du ska köpa till din fru. Det är en 430 Scuderia. Snygg. Grigio Ferro heter den här färgen. En klassisk färg. Och det här är den sista, vi kommer till den som heter 458 Speciale Aperta. Sista V8s Ferrari-tillverkare. Innan de gick över till turbo och hybrider. Fantastiskt bil. Det är nog min favorit moderna Ferrari faktiskt. Cab är det såklart då. Och här har vi en raritet, en LaFerrari Aperta. Det är ett cab egentligen, man tar bort, eller en Targa-modell kan man säga. Man tar bort det här kolfibertaket. Och sen är det V12 och elmotor och ett CURS-system som man hade på Formel 1-bilen som samlar upp energi till exempel när du bromsar och så. Just den använder man elmotorn till att få väldigt mycket kraft direkt vid låga varvtal. Sen så är det V12 som kickar ass efter en stund. Det är den enda hybriden här. Det här är en bil, det är en 250 GTE V12 som har funnits i Sverige i alla år. Otroligt vacker bil, omotståndlig på bilen, och grillen är ju, det är ju liksom klassiska Ferrari-känslan. Mm. Och hela den här formspråket från den tiden är ju makalöst. Ja, den här är ju sån som alla vill ha. Det är en Ferrari Daytona SP3. Det är en serie som heter Icona som Ferrari gör, som är en hyllning till deras klassiska formspråk, klassiska design. Och det är en väldigt avancerad V12 i den. 830 hästar. Tack för kaffet. Sprillans ny. Det är faktiskt den enda bil jag inte har kört den. För den kom direkt från Italien in hit. Grym bil, också en cab. Taket tas bort. Och både den här och LaFerrari är ju liksom monokocken. Man sitter i en monokock. Du kan inte ändra stolen, utan du kan ändra ratten och pedalerna bara. Mm. Som på en racingbil. Här kommer vi till en bil som helt saknar både vindruta och tak. Hur går det att åka i den då? Ferrari har ju upppatenterat någon sorts grej. Man, vinden går in här och upp här, så skapar det någon sorts vakuum över föraren, är det tänkt. Upp till 110 km eller sånt där. Och det fungerar väl så där halvbra, men det fungerar inte alls om bilen framför dig sätter på spolarvätskan. För då blir det blöt. Så man kan rekommendera den här bilen att köras med hjälm. Det här var ju min första Ferrari-kärlek. Det var ju Tony Curtis som körde den här i Snobbar som jobbar, tv-serien. Så har jag alltid velat skaffa mig. Och för 10 år sedan så ungefär så köpte jag den här. Och den är fantastisk att köra. V6a och... du ser ju hur den ser ut. Det är ju en helt fantastisk bil.